Det är 1915 och Europa står i brand. Människor skjuter människor för sitt fosterland. Demokratisk rösträtt är bara till för män. Och det ska dröja 30 år tills vi får se FN. Elin Wägner är i Haag och hon har en viktig roll. När över 1000 kvinnor samlas under en paroll. Nu är situationen akut och fruktansvärd. De bildar IKFF för en bättre värld. Kvinnor för fred och frihet enas för sin sak mot patriarkatet och står med ryggen rak. Kvinnor för fred och frihet håller varann i hand. Kvinnor som blir starkare av systerskapets band. Det är 1919 och kriget är slut. Systrarna i Sverige, de tar ett stort beslut. De bildar en sektion och Matilda Widegren ska styra skeppet framåt, för det är hon som är kapten. Och det går bra för IKFF som växer och blir stort. Det pratas fred och frihet i varje större ord. När Widegren begravs går vi mot 40-tal. Och Selma Lagerlöf är den som håller avskedstal. Kvinnor för fred och frihet enas för sin sak. Patriarkatet står med ryggen rak. Kvinnor för fred och frihet håller varann i hand. Kvinnor som blir starkare av systerskapets band. 1939 smäller det igen. Nazister intar Polen och ni vet vad som hände sen. Systerskapet samlar sig nu fortare än kvickt. Kampen för fred har blivit deras plikt. Och nu kämpar Signe Höjer och Kerstin Hesselgren. De skapar opinion emot kriget och armén. Inga Thorsson och Alva Myrdal jobbar båda som diplomat. Och Myrdal, hon får fredspris för sina resultat. Kvinnor för fred och frihet enas för sin sak mot patriarkatet och står med ryggen rak. Kvinnor för fred och frihet håller varann i hand. Kvinnor som blir starkare av systerskapets band. På 50-talet rapporterar Barbro Bangalving och kämpar mot atomvapentillverkning. I riksdagen debatterar Ingrid Segerstedt Widberg, en fredsaktivist in i ben och märg. Vi ser ett nytt millennium och FN väljer då att uppmana länder till att kvinnor ska ingå i fredsprocesser och ha en viktig funktion. 1325 kallas den resolution.
stenas för sin sak mot patriarkatet och står med ryggen rak. Kvinnor för fred och frihet håller varann i hand. Kvinnor som blir starkare av systerskapets band. Det är 2015 och det har gått 100 år sen Wägner var i Haag och satte sina spår. Vi ser hur militären kallar in sina män. Så nu är det dags att samla systrarna igen. Vi ser hat, fientlighet och terrorism. Samtidigt växer både hopp och feminism. Kvinna till kvinna ska vi stötta varann. För att vi måste och för att vi kan. Kvinnor för fred och frihet enas för sin sak mot patriarkatet och står med ryggen rak. Kvinnor för fred och frihet håller varann i hand. Kvinnor som blir starkare av systerskapets band. Tack så mycket. Grattis.